accept of Tony. Hej! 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 Och välkomna till vår presskonferens. Vi har kallat den här presskonferensen idag för släppet av vår intervjusamling Det som vågade. Det är alltså en samling med intervjuer med unika västerbottningar. Och jag har tagit på mig jobbet att förklara vad som är gemensamt med de vi intervjuade. Vad det som vågade, vågade. Boken heter alltså Det som vågade. Och jag kan bara förklara det här ur mitt perspektiv och med mina tankar och erfarenheter om vad mod egentligen är. När jag var liten och gick på mellan låg- och mellanstadiet så tänkte man och reflekterade man aldrig riktigt vad mod egentligen var. Antingen så vågade man hoppa från tians trampolin eller så vågade man inte. Och antingen så vågade man busspringa hos den arga gubben med Volvo. Eller så vågade man inte det. Och då, när jag var liten, så tänkte jag egentligen att mod är ett mått på hur mycket dumdristiga saker man kan göra. Men det dröjde flera år innan jag såg vad äkta mod var. När jag senare, några år senare, började på högstadiet så visste jag inte så mycket om livet. Jag var 12 år och jag gillade skolan. Och det enda jag visste om i skolan, det var att man inte skulle säga att man gillar skolan. Vad man än gjorde så skulle man inte vara en pluggis. För det var mobbat. Och mobbat, mobbad vill man inte vara. Och det var någon gång så där i åttan som det hände någonting som förändrade min syn på det här med mod. Jag satt längst bak i klassrummet på en engelska lektion. Och bredvid mig så satt en tjej utplacerad som jag nästan aldrig pratat med. Hon satt spikrak i ryggen, hakan upp i vädret och hade händerna knäppt framför mig, framför sig. Och förutom att hon satt väldigt konstigt så visste jag inte så mycket om just den här tjejen. Allt jag visste var att vissa högljudda personer i klassen tyckte att hon var dryg och sa att hon var lite knäpp. Och att varje gång hon öppnade munnen så var det alltid någon som sa åt henne att hålla tyst. Men så hände något konstigt. Mitt under en grammatikgenomgång så gjorde den här märkliga tjejen något oväntat. Hon lutade sig mot mig. Hon böjde sig inte. Hon lutade sig alltså och sa: "Asså, det är så drygt. Kan vi inte få göra något vettigt? Kan vi inte göra något vettigt på lektion så läsa någon bra bok? Eller något." Och jag blev jätteschockad. För det var första gången som jag träffade någon som gav blanka fan, ursäkta svordomen, men blanka fan i vad folk tyckte om henne. Hon sa saker som gjorde att hon blev en pluggis. Och även om folk ständigt tryckte ner henne för det hon gjorde och det hon tyckte, så stod hon alltid rakryckad och var exakt lika bestämd som innan. Och det gjorde att jag alltid såg fram emot engelska lektionerna och lärde känna den modigaste personen jag har träffat. Och just på grund av sådant mod så har vi valt titeln Det som vågade. För mod, det handlar om mer än att hoppa från höga byggnader och rädda folk i nöd. Mod handlar om att gå sin egen väg och vara stolt över det. Oavsett om man väljer att följa sin dröm och jobba med sport eller musik eller slåss för någonting som man tycker är viktigt, så är det det som är mod. Och nu tänkte jag att jag skulle överlåta ordet till min lärare Erik så att han ska få förklara vad uppgiftens syfte är och förklara mer om uppgiften. Så Erik, kan du komma upp hit? Och det var så därför vi valde titeln. Det är så det. Då ska vi se. Jag vet inte om det hörs. Nu kanske jag fick ljudet i alla fall. Och jag hälsar alla hjärtligt välkomna som har kommit hit idag.
sen för att återknyta till det Sebastian säger i det här fallet, så jag är mycket stolt över den här klassen som har skrivit den här boken. För de har gjort en prestation som är långt över det normala. Man har alltså övervunnit rädslan själv. Det är inte bara ni som är lite äldre som vågade göra saker och vågat så att säga följa den dröm som ni har haft och uppfyllt den. De har också övervunnit rädslan när de har skrivit den här boken. Sen är det så här att det krävs en del att skriva om ni som personer. För att det man vill är att man vill göra ett bra arbete, man vill göra rättvisa. Och det ska finnas ett både stort hjärta och stor själ inom man beskriver er som personer. Vilket jag tycker har varit en ledstjärna för alla i den här klassen då de har skrivit. Det har funnits ett stort hjärta och det har funnits en väldigt, väldigt stor själ att försöka beskriva det. Sen är det, som jag säger, väldigt imponerad av framsidan. Jag vet hur svårt det är att komma på en titel. Och en titel som är så pass bra så att den åskådliggör egentligen alla ni som har varit med i den här boken. För det är inte speciellt lätt att göra. Och den här titeln tycker jag är oerhört träffande. Det är så vågade. För tänker jag på personligheterna i boken, så har vi till exempel Kai Pärinen som han hade det nog kanske inte så lätt att han började på tryckeri här i stan. Han hade invandrarbakgrund, han fick göra rätt för sig. Och han är idag en väldigt stor profil som egentligen alla i Lyxelånget vem han är i alla fall. Lena Pondan som har ny bekantskap för mig i det fallet. Men jag har förstått då att hon var alltså en mycket känd person och var 10-12 år. Sjöng väldigt mycket. Och sen helt enkelt att hon slutade vid den här tiden att sjunga. Men ändå hon, på något sätt hade hon uppenbart uppvildssyndrom. Elinor Bodel tror jag många av er känner igen. Från 60-talet, hon hade en jättehit i det här fallet. Sen försvann hon. Sen dyker hon plötsligt upp i Nordmaling på värdshuset som hon har köpt. Tycker jag också passade väldigt väl in på de som vågade. Driver då en missbruksverksamhet i Umeå för att hjälpa de som har det socialt väldigt svårt. Ricky Danielsson, den lille, som inte är speciellt lång, men som kom till Hollywood och gjort filmer i det fallet. Där kan man verkligen säga att man har uppgjort en dröm som han gjorde. Lennart Exet, som jag ser det, Betseles starke man i det fallet, gjorde en mycket framgångsrik fotbollsklubb borta i Betsele, en liten by, ett litet samhälle, och där du har mer eller mindre hela ditt liv, vad jag förstår av Marcus, ställt upp och drivit det här ideellt, som är vanligt och det är idrott i det fallet. Marita Birgersson, kommer man till Knappen kan man fundera, det var ett jättestort rithus där. Hennes dröm var att bygga ett rithus uppe i den här lilla byn. Lennart Gustafsson, politiken från Malå, började som lärare i Malå och sen fortsatte då som rikspolitiker i det fallet. Och Östen är väl oförglömlig, som jag säger, stand-up-komiker som gör att om man lyssnar till Östen och man sitter och äter mat så är det klart att försöka äta i det fallet. Spelar på Gehö, jag minns du berättade det förra gången, kan inte nog inte, men du uppfyllde ditt dröm, Östen. Ruskträskan. Kanske landets bästa saxofonist i det fallet. Han stannade inte i Lycksele, han fortsatte i det fallet. Rebecka Jonsson som har berättat sin historia om hur din familj, dina syskon splittrades och du hamnade på barnhem. Men som alltid har stått upp och fortsatt att kämpa för dem som var rätt svårt. Birgit, om jag kommer till dig i det fallet, så läste jag din berättelse med stor, ska vi säga, nöje i det fallet. Du berättar väldigt ärligt om dig själv, din uppväxt. Dina föräldrar ville att du skulle bli konsertpianist, men idag så sitter du på en pianopall och spelar jazz. Och som jag förstår det, det är det du gör. Signar. Oförglömd. I det här fallet. Som jag säger, vi såg dig på tv. Och som är dansbandsmusik, jag var ju på väg bort. Men det du har gjort i Täfte. Är det väl nästan ingen, skulle jag vilja säga, i Sverige som överhuvudtaget skulle kunna klara av det. Om jag förstår rätt så kör du 250 mil i veckan för att annonsera. Jag har sett det flera gånger i Lycksele. Så jag vill säga helt oförbrannigt. Och sen sist men inte minst Kurt, för jag minns vad du sa till mig här i veckan. Du fick tårar i ögonen då du läste om det. Och det tycker jag är ganska bra bild av just de
Sen är det så här att samtalen, det är inte speciellt rätt. Man har elever som många gånger de har varit vana vid att man har förberedda frågor. Här går man ut. Man har inga förberedda frågor. Man vet lite grann om den personen är. Men man ska försöka in, alltså ha någon form av samtal där man kommer åt den här människan och kan berätta om hans livshistoria. Och jag må faktiskt säga att min surrättan är på. Och du skulle ringa. Vi sitter och trycker på mobilen, men ni var väldigt, väldigt rädda i det fallet att ringa. Jag måste säga att jag är väldigt stolt att säga att ni klarar den här uppgiften med ett stort, stort dragut. Jag ska också säga till er att jag hoppas verkligen att ni ska få sälja de här böckerna så långt det är möjligt och att ni får en slant för hela det. Plus det kanske allra viktigaste är att ni funderar efter på den här resan. Vad har ni lärt i det fallet? Vad har ni mer? Vad var det viktiga här? Så jag säger till klassen tackar att jag vill börja på den listan. Det är stort för mig. Sen så ska jag också vilja nämna innan jag kommer in på den frågan du ställde också, Sebastian. Bio Åsten som sitter här framme, han har följt mig på den här resan. Långt, det är inte många som där i Bio som jobbar i hjärt, som ställer upp för elever och som lägger ner en jäkla massa tid. Så jag brukar bocka. Eleverna vet hur mycket. Eva, korrekturläsare, och då är det ordentligt gjort i plattformar. Det är inte något slarv att Eva läser i det här fallet. Då är det minutiöst gjort. Jag lägger mycket av dig, Eva. Hjärtligt tack. Och Gunn, vi har samarbetat under ett antal resor. Jag tror det är med fem som vi har gjort i det här fallet. Så det har alltid varit positivt bemötande från min sida. Så hjärtligt tack. Sen ville de att jag skulle säga hur började detta. Jag ska försöka ta det lite kort hur det här började. För det är egentligen slumpen som gör det. Universiteten idag, dit de här eleverna förhoppningsvis ska komma ganska fort och klara sig väldigt bra och utbilda sig till det de vill i det här fallet. Så är den här metoden som de har använt idag den vanligaste. Att man lär sig samtal, man har djupintervjuer med folk. Den är väldigt, väldigt bra. Jag stötte på en person som heter Åke Mokvist i början på 2000-talet. Åke Mokvist hade gjort ett par böcker. Den första hette Det ovanliga. Och då berättade han hur de unga kanske inte är så lätt, men bröderna Land, ni som är äldre känner till, de förbörjade Sixten och Kurt Land. Och han hade då sådana här djupintervjuer och då var de här personerna var rätt originella. Jag kan ju säga att de som inte känner till Sixten Land så åkte han upp på Tivoli. Det var en kraftfar som böjde hästskor, så gjorde att hästskorna rakt. Han kunde hålla på ett finger, kunde hålla en ballongcykel, alltså en gammal militärcykel i det fallet. Åke var hemma hos Kurt och Sixten och intervjuade. Gjorde en sån här och de berättade ju friskt om alla ödena och äventyr de hade varit med. Sen skulle Åke gå till bilen och hämta kameran. Och den här historien berättade för mig. Så när han kom tillbaka så tog Sixten ute på bron och sa, alltså, du får inte ta något kort innan du har betalat 10 000. Tack så Åke, då har vi gjort det vi ska, så det blir min berättelse om Lambus. Han skrev inte heller något om det fallet. Så på det viset så hamnade vi någonstans att jag lät eleverna, jag tror det var 2004, göra då en del intervjuer. Och det här var alltså personer som stack ut ganska mycket. De gjorde de här intervjuerna, precis som de här eleverna som ville göra i rättvisa. Genom att beskriva så ärligt att de har lagt ner ett jäkla arbete på det. Jag fick in intervjuerna och de var ovanligt bra. De var riktigt, riktigt, riktigt bra de här intervjuerna. Så jag tänkte att det är synd om de skulle försvinna i de pappersök vi har inne på mitt rum. Ni är inte kärna till hur det ser ut för de här. Det ser ut som vet att det skulle ha försvunnit. Så jag funderade, vad ska vi göra av detta? Ja, men sa de, kan vi inte publicera det? Ja, visst, sa jag. Det kan vi mycket väl göra. Så att det blev helt enkelt till slut en form av publikation. Och framförallt så såg jag att man jobbade väldigt intensivt. Det fanns en viss moral och etik att vad ska jag kunna skriva, vad ska jag inte skriva. Och därför var det också viktigt att de som då man skulle publicera alltid fick läsa manuskriptet först. Och tala om man ville det skulle publiceras eller inte. Och att man alltid gjorde sitt bästa då man skrev. Så det här blev då en bok som hette De sista åren. Som då var min förvåning sålde sin hemfond. Och det var inte lite, jag var fortfarande halvt och halvt chockad även om året var bort.
såldes av detta. Och där det fanns vissa stråkar, jag kommer inte att glömma hur de beskrev Eskil Johansson uppe i Bjurträsk, han som kom vandrande gummistövlar med kostymbyxor och träns- och bråströja. Och där hade ni, för allting är ju så omakad, det går ju som inte ihop i det fallet. En sak till som jag lärde mig vid den här tiden, det var att jag hade en flicka som satt alltid, och ungefär som du berättade, Sebastian, längst bak i klassrummet och sa inte speciellt mycket om hon låser det. Och hon hade på sin lott fått en person som hette Ivan Hansson som bodde uppe i Myrträsk, han hade en hundkyrkogård. Mycket snäll parker som var då i 4 år. Så jag hade, hon hade talat mig att jag skulle skjutsa dit, och jag sa att det går jättebra, jag kan skjutsa det. Men så hade hon fått någon annan till att skjutsa dit, så då frågade hon, kan du komma och hämta mig, för det var ju så jag byggde en bil enkelt. Ja, visst. Så då klockan var 9:30, vi hade glömt hela allt på kvällen, då ringde de och säger, kan du komma och hämta mig? Jag sa, fan, är du kvar? Ja, jag kan sova över det. Nej, men jag kommer hämta dig, fan, det är inga problem. Hon som inte hade sagt ett ord pratade hela vägen åt lite till Lycksele om hennes upplevelse i fallet av att kunna få göra detta. Inte att hon pratade sen så mycket mer i klassrummet, utan hon pratade väldigt mycket då vi åkte det. Och det blev en väldigt, väldigt bra berättelse om Ivan Hansson. Då förstod jag, här kanske man har hittat någonting som jag borde lära dela. Kent Larsen, mycket känd nu. Så hade jag en annan kille från Åsele som intervjuade. Och Kent, han var på den tiden, som man säger, som en kraftgrammofon. Det var att sprätta tillbaka stiftet så körde han samma jävla visa igen. Som han hade blivit intervjuad 10 000 gånger tidigare. Och det här är en annan sak jag lärde. Den här killen blev arg och sa att han hade slutat prata skit. Utan jag har kommit hit för att få höra det om Robin, så jag har fått komma hit för att höra vem det är Kent. Kent kliver upp, rusar iväg från bordet. Och då tänkte jag, då var han berättade för mig, nu är intervjun över, för han kommer aldrig tillbaka. Jo, det gjorde han, kom tillbaka med 2 kaffekoppar och satte sig. Och sen började Kent berätta om sin uppväxt i Köpenhamn, det han aldrig tidigare berättat. Vilket gjorde att den här killen, som kanske inte alla gånger gick speciellt bra på skolan, skrev en berättelse som en av de bästa jag någonsin har stött på om Kent Larsen i det fallet. Sen minns jag Eva sa, vågar vi publicera allt, för Kent hade väl dragit in och annan skröna där också, då han låg i någon bäck och det var 30 grader kallt med skoten över och låg där hela natten. Så att, den kanske, jag minns du sa, vågar vi publicera det. Men sist men inte minst, och det är en sak som jag vill definitivt också tillägna er som finns i den här boken, så hade jag i samma bok en intervju som var gjort med en gammal skogsarbetare från Malträsk som heter Alvar Emanuelsson. Han var väl då närmare 90 år, men fullständigt klar i knotten i det här fallet. Och jag lärde mig 2 saker då. Det ena det var att hur hittar man själen hos en person? Jag visste vem Alvar var. Alltså jag tänkte om den här eleven har hittat igen själen hos Alvar. För Alvar var en fattig person. Han bodde i Malträsk. Han hade egentligen bara huset. Han jobbade, om man säger, 6 dagar i skogen. Han var känd för att jobba stenhårt, fast en karl var väldigt dyrt i det fallet. Så han brukade väl välja i sig ungefär 5 liter vatten. Han svettades oerhört mycket. Och den här eleven hade hittat en historia om Alvar som jag tyckte på något sätt, det var Alvar inblandad och det var Alvars själ. Den Alvar hade berättat en dag han var ute i skogen och så hade han på morgon 2 flaskor i ryggsäcken. Han hade en liten att dricka. Och den andra hade han med oljeblandat i motorsågen. Sen hade han huggit extra långt, så han var extra törstig. Så han böjdes ner i ryggsäcken och så tog han upp första flaskan han hittade och drack upp hälften för att sen märka det var oljeblandat han hade huggit. Så han låg då över någon roter och skulle försöka kräka, så de som var runt och som jobbade med han sa, vi måste åka in till Lycksele lasarett för att förstå det här. Nej, sa han, jag ska inte åka in till Lycksele lasarett, jag är frisk. Men i varje fall så åkte de in. Och doktorn hade väl sagt åt Alvar, vad jag minns av berättelsen, att det var tur och olja. Så att det var en bensin, då kunde det gå dåligt. Men morgonen efter, då var Alvar ute i skogen och hörde, fast han hade druckit oljeblandat.
Och det enda han beklagade sig över, det var nämligen när han sa så här att du förstår, det enda som var problemet, det var att det luktade åt ibland och att pissa i gruppen. Och det var Alvar själ någonstans. Han berättade också som varför han blev skogsarbetare. Och jag sa, det var inte så himla lätt att kanske hitta din här berättelsen. Han sa att han hade ju inga betyg att tala. Han hade i ordning av upphörande, tror jag, stora av. Det hördes vara för att han var så duktig sopa av skogen. Men inte så mycket mitt. Han hade inga betyg, han måste bli skogsarbetare. Och sen som avslutning, för det de orden glömmer jag inte i det här fallet. Och det var där jag skjutsade hem Alva, då han hade varit här. Han var satt precis i samma lokal som han finns alltså ute bland oss. Då han böjde sig in i bilen så minns jag hans orden, han sa så här: tack sa för idag. Ja, men sen det var inte så mycket. Hör du sa, om du ser huset där, om du ser alla byggnaderna runt om, då har du öppnat ner. Där ligger under tåget i orsäten på. Men vad menar du då? Ja, men jag minns din bok. Jag har omtalat, jag omskriver det i alla fall. Så då Alvars begravning var, då hämtade man boken och läste om Alvars berättelser. Och många som var på den begravningen sa så här att Alvar fanns här. Så att det är det jag tycker också minst att hända i alla fall. Hjärtligt tack för att ni har ställt upp.